Hej allesammans och välkommen till ytterligare en liten adventkalenderöppning. Det här är verkligen en bubblare för i år. Det här är Hudotekets egna adventkalender. Den här lilla busen kostar 1500 kronor eller 1495 kronor och har ett whooping värde på 5000 kronor. Så det här är verkligen en hudvårdsälskares dröm. För er som inte vet vad Hudoteket är, så är det en svensk webbsida som har massor utav hudvårdsmärken. De firar 20 år i år och det gör de i en bang. Och den här fantastiskt fina adventskalendern, den kom från boxen med en rosett runt sig. Superfin. Den är så himla vacker. Och någonting som jag som älskar liksom det här, det är 1, 2, 3, 4, 5 och så vidare. Alla kartonger är i samma storlekar. Jag tycker att den är estetiskt väldigt pleasing. Det här kommer bli en dröm att dra ut de här små kartongerna och öppna. För all transparens, den här kalendern har jag fått helt gratis ifrån Hudoteket. Jag kontaktade dem och frågade om det fanns möjlighet till ett pressprov. Och svaret var ja. Så jag har inte betalat för den här, men det är inte ett samarbete. Så har vi kommit över det. När den väl släpps, jag har inget datum nu. Jag tror att det är 13 oktober, så det är en liten bit kvar. Då kommer jag lämna en reklamlänk här nere. Och jag kommer också på min Instagram att lämna en reklamlänk på min Instagram story. Så fort jag har sett när den släpps. Men jag tror att det var 13 oktober. För övrigt så tycker jag att ni verkligen ska kika in på Hudotekets hemsida. Jag lämnar en reklamlänk till sidan här nedanför också om ni vill shoppa lite. Fantastisk sida som jag själv har handlat på många gånger, men helt förbluffad över fin kalender. Vi kör igång. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Superviktigt. Nu kör vi. Lucka nummer 1 i denna. Gud vad jag stör mig på att den här vinglar, hörni. Hur mycket kommer vi inte störa oss över det då? Snälla rara. Vi ska se om jag kan vinkla lite, så kanske det är lite mindre störigt för mig i alla fall. Eller ser ni ens något då? Det går bra nu. Den här dagen börjar bra. Vi börjar i alla fall med lucka nummer 1 i den här monsterkalendern. Det här måste ju vara den hittills som har öppnat som är värd mest pengar. I första så är det faktiskt flera saker. I den första så är det ifrån Maria Mila, deras powder, nej power powder. Och det här är ett volumizing powder, apply to dry hair. För att ge en matt och volymt resultat i hårbotten helt enkelt. Inte sett att den här är någonting som Maria Mila ens har. Vi har också fått 2 stycken prover i den här på deras True Soft Shampoo och Balsam. Superkul, jag visste inte att Hudoteket hade Maria Mila faktiskt. Det är inte så ofta Maria Mila dyker upp i kalendrarna faktiskt. Men jätteroligt. Är det som en liten... Vänta. Ah, okej, det är som en liten... Spännande, den här får vi ju onekligen testa, hörni. Gud vilken rolig grej. Det här tror jag är en typ av hårvårdsprodukt som många skulle tycka var roligt att få i sina kalender. Jag sätter den här framför mig. Det är så mycket grejer framför mig redan, men let's go. Kartong nummer 2 är någonting lite mindre tror jag. Och där i är det, oj, ifrån märket, hejdå, ifrån märket Sicily, som är ett 700 dyrt, så är deras all day all year essential anti-aging day cream. Jag kan inte tänka mig att en sån här full size är under 1000 spänn från Sicily alltså. Det här är ändå ett ganska stort sample, det är 10 ml och det är inte dumt, speciellt inte på så här dyrt märke. Gud vad roligt. Jag har testat extremt lite ifrån Sicily eftersom det kostar därefter också givetvis. Så roligt. Oh! Lucka nummer 3. Missade jag något i den? Det känns som att jag gjorde det. Nej, gjorde jag inte. Stress. I den här så är det från Dr. Dennis Groff. Gross. Jag har för mig att det är något så här konstigt uttal på grosset. Spelar ingen roll. Dr. Dennis Groff är deras Alpha Beta Ultra Gentle Daily, Daily Peel. Och det här har jag sett. De här är jättepopulära bland skincare gurus. De kommer liksom så här då. Och då är det som små förberedda pads i de här då. Ett steg då för att exfoliera och huden då. Och sen en för att neutralisera anti-aging. Som en peeling solution efteråt. Som jag tror ska ligga kvar på huden om inte jag missminner mig. Skitkul! De här tror jag blir jätteroligt att testa på. Jag vet att det är några märken som har lite olika sådana hemma, men det är verkligen en avancerad exfoliering. Alltså det här är ganska avancerad hudvård. Så det här tror jag är någonting som många hudvårdsälskare
skulle älska att få. Kul! Jag tror att det är Dr. Dennis Groff som har den här UV-masken, ni vet, som ser ut som Iron Man typ. Jag tror att det är de som kör den faktiskt. Jag älskar att jag inte behöver leta efter de här luckorna. Lucka nummer 4. I lucka nummer 4 så är det, ifrån ett av mina absoluta favorit svenska märken, så är det från MPK, deras Amazing Effortless Body Peel Mask. Jag tror inte att jag har testat några bodyprodukter ifrån MPK innan, men älskar ju, och då menar jag älskar deras ansiktsutvård. Deras återfuktande serum är ett av marknadens bästa tycker jag. Jag har precis fått hem deras två senaste serum och två senaste krämer, men jag har inte hunnit testa dem än, så det blir jättekul. Den här kommer jag definitivt slänga in i mixen och testa lite MPK. Det är ett märke som ni verkligen borde kika in. Kul att det är svenskt också. Mette som äger MPK, hon är helt fantastisk, vilken businesswoman. Lucka nummer 5, det här börjar bra hittills. Oj, den här ni, dra på strunden, den här kommer ni älska. Det här är från Elixir Cosmeceuticals. Jag vet inte om det uttalas exakt så, men det här är deras nya stilkräm. Jag kan inte säga det heller. Det här är i alla fall en, också ett väldigt avancerat hudvårdsmärke. Lyxigt, ganska dyrt. Det här är en fruktansvärt fin size 30 ml. Det är ju som en full size kräm liksom. Och det här är en extremt populär produkt. När jag var på DC Expo med DC Beauty för 2 år sedan, då var det här märket och då fick vi den här. Det här var det båset som flest bara, shit, ni måste gå till det båset, för då fick vi precis den här produkten. Och alla absolut avgudar den. Det är någonting tyvärr i den här som inte min hud tycker riktigt om. Jag vet inte om det är, jo det är det ju då. Det är ju niacinamid som är liksom det riktigt najsiga i den här, och min hud tycker inte om niacinamid så himla mycket, men kanske ska jag ge den ett nytt försök. Min hud har verkligen ändrats mycket på de här 2 åren, så kanske är det värt att göra en liten ändring. Den här i alla fall kan jag säga, ett, räknar den som en full size, den finns i en mycket mycket större också, men räknar den som en full size och räknar den som en vinst, alltså galet kul produkt. Wow, älskar att de ligger i ordning. Nej! Nästa lilla lyxprodukt som vi har fått är från Verzo. Det här är deras Super Eye Serum. Och det här är 7 ml, återigen räknar här nästan som en full size, för att Verzo är så dyrt. Och det här är alltså ett ögonserum med retinol i sig, som ska strama upp och fixa till de där fina linjerna under ögat. Jag har testat lite från Verzo, återigen ganska lite. Det är också ett så här, som sagt, lyxigt, ganska avancerat märke, som hudvårdsälskaren definitivt redan vet om det. Men jag tycker att det är ett kanonbra grej. Jag vet att ögonkräm och ögonserum är ju någonting som snackas om väldigt mycket. Behövs det inte? Jag kan säga att om ni söker betygen på den här, då behöver ni den här. I can promise you that. Oh, I'm excited. Det här är något lite tyngre i den här. Jag är så varm här inne. I den här, nummer 7, så är det från Davines. Också ett hårmärke, absolut fantastiskt hårmärke. Om ni har kollat på Josefins sminkkanal så vet ni att hon absolut älskade Vanessa. Det året där Elixir Cosmeceuticals, och gud jag kan aldrig uttala det, var på Daisy Expo, så var även Davines det, så vi testade lite hårmasker och så. Absolut fantastiskt. Här är det i alla fall Absolute Beautifying Hair Butter. Och då undrar jag, då står det så här på baksidan, det är en hårinpackning, okej. För medium till tjockt hår, applicera produkt i handdukstorkat och tvättat hår och låt sitta i 5-10 minuter. Skölj noga. För medium till fint hår, applicera i torrt hår, låt sitta i 10 minuter, skölj och tvätta sedan håret som vanligt. För extra vård, applicera både innan och efter schamponering. Shit. Oj, den doftade ganska starkt. Men jag gillar ju det på hårprodukter. Jag undrar vad det är som doftar, jag känner inte igen doftnoten riktigt, men gud vad lyxigt. Det här är ändå 75 ml, den här räcker nog en hel del. Precis vad mitt hår vill ha. Åh, vad roligt! Kul att de har lite lyxiga hårvårdsgrejer, tycker jag. 8 är något jättelitet. Och det här är ifrån det här märket som heter Esse. Jag tror inte man uttalar det, det här är också ett lyxigt hudvårdsmärke som jag är övertygad om att ni vet om ni gillar hudvård. Och det här är deras Resurrect Serum. Jag kan heller inte så mycket om det här märket heller, mer än att det är extremt populärt. Det är någonting som mycket hudterapeuter och så använder.
Så spännande, extremt liten produkt, men de här är ju inte billiga. Så att jag förstår och respekterar det. Och kanske är det här tillräckligt att man kan bilda sin åsikt om man vill köpa en. Och det är väl tanken. Här är en sån här liten, det är som en, det här är ju egentligen, vad ska man säga, ett tak, men den ramlar ner lite. Lucka nummer 9. Ifrån Dermazurik så har vi fått deras K-Zurik XP 50 Post Treatment Cream Restore. Den här är i 12 ml, ungefär en halv size alltså. Fantastiskt. Det här är också ett lyxigt hudvårdsmärke som många tycker om, och så mycket hudterapeuter också som använder och rekommenderar. Den här har ni helt klart inte missat om ni följer Instagrammers som, ja men alltså det, om ni följer Instagrammers som håller på med hudvård så har ni definitivt inte missat den här. Fantastiskt kul. Jag har inte testat, jag har testat en del från det här märket, men faktiskt inte den här. Så det blir väldigt roligt, för det här är ett sånt märke som jag verkligen vill testa mer. Men så är det ganska dyrt så jag håller mig, men det finns, alltså det här är en av de märkena som flest utav mina hudvårdskreatörer, vänner, pratar om. So we're going to need to try more of that. Låt oss ta lucka nummer 10. Jag snackar om att det här är en lyxig hudvårdsnördkalender. Oj, det här är ett märke som jag aldrig någonsin har sett tidigare. Och det här är ett anti-blemish stick ifrån Sans, det här uttalar man det inte. Men det, jag gör det nu. Sans Suisi. Nej, oklart. Det här är i alla fall ett spot treatment. Spot off anti-blemish stick. Den är delad så här, om ni någon gång har sett typ den här populära från Mario Badescu som inte är bra, eller märket inte bra, så är den fasad liksom. Så tanken är att man ska ta upp den här, stoppa på lilla finnen och bort över natten. Den här ska jag definitivt testa. Spara definitivt 100%. Yeah. Gud, I'm excited. Jag tror jag får ta bort det här lilla locket. Sedan är det nummer 11 och där är det en ampull ifrån Babur, deras Hydra Plus ampull. Och ampull är ju alltså ett serum som man använder alltså på en gång, liksom som en shot för huden, det blir som en behandling. Tänk typ istället för en kitmask eller så är det liksom som en direkt utan kiten liksom, det är bara serumet. Superkul, jag har testat en del ifrån Baburs såna här. Jag är lite osäker på om jag har testat exakt den här Hydra Plus. Jag har i alla fall de uppskrivna i min telefon vilka såna här grejer och sheetmasks och sånt som jag har testat och tyckt om. Så att när jag vill köpa nya så har jag det uppskrivet, för att det är sånt som man bara använder en gång, så det är lätt att glömma bort vad det är för någonting som man har tyckt om eller så. Så jag ska kolla på det, men jag har för mig i alla fall att jag gillar de här väldigt mycket. Men jag vet inte om jag har testat just Hydra Plusen. Det kanske är en ny variant, vi får se. Så låt oss hoppa till lucka nummer 12 som är halvvägs in i kalendern. Oh! I den här luckan så är det ifrån Exuvians, deras Triple Micro Dermabrasion Face Polish. Det här är alltså en face wash med exfolierande properties, eller helt enkelt en exfolierande produkt. Och det här är ett märke som extremt många hudterapeuter använder. Jag vet att det nyligen har lanserats på andra sidor på nätet så att det är lite mer lättillgängligt. Men Exuvians är verkligen ett superpoppis också lyxigt hudvårdsmärke. Kul tycker jag. Den ska jag definitivt testa. Sen tar vi lucka nummer 13. I lucka nummer 13 så är det från Peter Thomas Roth. Deras Peptide Wrinkle Resist Serum 5 ml. Jag har inte testat något serum från Peter Thomas Roth, men jag har testat det mesta. Maskerna, jag har testat en hel del krämer, Gold Karat serien etc. Men inte något serum. Det här är i alla fall peptider som huvud. Det är 73% komplex av 21 peptides. Så att den här tror jag verkligen skulle, alltså jag verkligen skulle tycka om, för peptider är min grej. Kul. Lucka nummer 14. I lucka nummer 14 så är det ifrån märket Comfort Zone, deras Renite Mask, Nourishing Vitamin Mask i antioxidant. Det här är alltså en mask, jag älskar förpackningen. Den här måste ju vara görbra att ha med. Det står i alla fall, applicera ett tunt lager på ansikte och hals. Låt verka 3 minuter, använd 2 gånger per vecka.
kul. Jättefin förpackning tycker jag. Superlätt, lätt att slänga med sig och så ju. Om man åker någonstans. I love it. Jag vet inte om det är original förpackningen eller om det bara är någonting för kalendern, men either way. Sedan är det lucka nummer 15 som känns lite tyngre och lite större. Här i är det från, oj, Biodroga MD. Det är ett sånt här medical beauty märke. Det här är deras CC cream SPF 20. Och CC creams överlag är ju inte så bra att ha med i kalendrar, eftersom vi har allihopa olika hudfärger och typer. Men jag vet ju inte exakt om det är CC cream i min bemärkelse. Men det står i alla fall att det är med SPF 20 color correction, anti-aging for skin tending to redness. Så den ska tydligen mer inte täcka huden så mycket, utan korrigera rödheterna i huden. Och det tror jag många av oss skulle tycka om, för att jag vet att det är många som pratar om det, att det bara är nu ska vi se, att det är rodnad i huden som man vill täcka, men inte så mycket annat. Ja, den har alltså lite grön color pigment i sig som ska korrigera rodnad. Jättekul. Rolig full size produkt också. I like it. Lucka nummer 16. Låt oss fortsätta. I lucka nummer 16 så är det en detangler, leave-in conditioner ifrån Unite. Och det här är alltså en, ja men det är en detangler helt enkelt för håret. Åh, luktar jättegott. Mm, verkligen fantastiskt gott. Gud vad roligt, en detangler är alltid kul. 30 ml eller 29 ml. Kul, det brukar man ju spraya då. Så här är håret. Nu ska vi se. Och sen tar jag en liten hårborste. Och borst, oj! Åh jävlar så följsamt mitt hår. Mitt blåa hår här under är ju lite slitet liksom, eftersom det är så mycket blonderat. Men jäklar vad mjukt och detanglat det blev. Kolla skillnad på mina sidor. Shit. Spännande. Den där får vi definitivt testa ut mer. Som sagt, kul med lite hårvård i det hela. Lucka nummer 17. Där i är det ifrån märket Bioline. Det där CC Cream Color Corrector igen. I, jag vet inte hur stor, 10 ml. Applicera morgon och kväll på väl rengjord hud efter serum och eller kräm. Applicera på ansikte, hals och dekolletage. Massera in tills helt absorberad. Det här känns ju inte som att det är en CC cream som är svink typ. Utan det här är en aktiv kräm som ger en korrigerande effekt. Protect, soothes and minimizes skin blemish. Spännande från Bioline. Också ett märke som jag inte alls känner igen. Men roligt. Det låter ju som typer av produkter som passar min hud väldigt väldigt bra. 18. I 18 så är det från märket Skin Regime, deras Energizing Illuminating Lotion. Och det här är alltså en 8 ml essens. Använd morgon och kväll, applicera liten mängd i handflatorna, gnida mot varandra, andas in, klappa efter försiktigt ansikte och hals. Kul! Skin Regime, Comfort Zone och Daviness sköts av samma, eller i alla fall då, för 2 år sedan, av samma människor. Och de var ju då på DC Beauty. Så jag har träffat dem och jag har testat en del från märkena. Men jag tror inte jag testat den här Energizing Illuminating Lotion. Det låter ju också som någonting som min lilla hud skulle tycka om. Låt oss fortsätta med lucka nummer 19. Den är också lite tyngre. Åh! Gud, den här tror jag jättemånga skulle tycka var kul att få i sin kalender. Det här är 30 ml från Clarins, deras Beauty Flash Balm. Det här är ju typ en multifunktionell produkt som kan fungera som primer. Den är uppstramande och lystgivande i alla fall. Jag tror inte att jag har en sån här i min kollektion längre. Så extra kul. Men det här är ju, måste ju i alla fall vara en av Clarins absolut bästsäljande produkter. För att den är orimligt poppis. Jag hör så många som pratar om den här så ofta. Jättekul! Kul med full size också. 20. Där har vi, locket har flugit av. Det här märket hittade jag på Instagram häromdagen, för det var någon av mina hudvårdsvänner som hade rekommenderat mig. Det här är alltså en sun mist, alltså som man kan fylla på sitt solskydd med very high protection SPF 50+, ifrån, varför har alla de här märkena så svåra namn? Meso Aesthetic.
Vi säger så, Mezzo Aesthetic. Och den här har jag jättesugen på riktigt att beställa hem. Det är alltså en ansiktsmist med en osynlig finish och innovativ konsistens som passar alla hudtyper. Produkten har tagits fram i perfekt storlek för att få plats i väskan. Och det är alltså, det här är full size. Tanken är att du ska kunna fylla på ditt solskydd under dagen, vilket är extremt viktigt. Ni vet att jag tjatar mycket om solskydd, att det är det viktigaste ni kan göra för er hud. Så absolut fantastiskt. Kul att jag på riktigt hade suttit med den här i varukorgen bara här om dagen. Hoppas att jag tycker om den. Hoppas att ni kommer tycka om den. Lucka nummer 21. Där är det något teeny tiny igen. Oh, it's so cute. Det här är från Solar Oil, deras nail och cuticle care. Och det här är helt enkelt en olja för nagelbanden. Och alltså Lord knows I need it. Som sagt, jag kan inte fixa naglarna nu för min nageltjej är sjuk, men älskar oljor. Jag oljar mina nagelband många gånger per dag. Så det här blir jättekul att testa. Har jag aldrig hört talas om det här märket Solar Oil heller. Nu går vi ner på de tre sista små lådorna. Och här är det också någonting lite större igen. Ifrån DP Dermaceuticals så är det deras Vitamin Rich Repair med kopparpeptider. Åh, 15 ml. Okej. Det här kommer vara någonting för min stackars hud. Uppskattar verkligen att det är en liten pump här på. Det lever jag för. Gud vad roligt. Dermaceuticals. Kul namn. DP Dermaceuticals. Absolut fantastisk. Alltså peptider tror jag är den nya hyaluronic acid. Snart kommer allting ha peptider i sig. Och det med glädje, för det är en bra ingrediens. 23. Ooh, den här kommer ni också älska. Ifrån märket Medicate eller Medicate så är det deras C-tetra Lipid Vitamin C Antioxidant Serum. Den här har jag pratat om på min kanal tidigare. Min hud tycker ju tyvärr inte så mycket om vitamin C, för att det bryter ut på alla möjliga former och varianter. Men det här måste ju också vara en av Medicates mest sålda produkter. Varje gång jag ser att någon pratar om vitamin C serum så är nästan alltid den här i toppen. Sjukt roligt, också 3 ml, så den är ju inte jättestor den här. Men det tror jag verkligen att man bildar sin åsikt om man tycker att den är värt det. För vitamin C är så himla aktiv. Alltså, jag tycker att de människorna som älskar och har pratat om vitamin C, att man märker skillnad så himla stort i huden direkt. Och därför tror jag att man bildar sin åsikt väldigt snabbt. Då ska vi se om det är någonting roligt i den 24:e och sista lilla kartongen. Och där i är det ifrån Filorga, deras Miso Mask Smoothing Radiance Mask. Och det här är en superpopulär mask ifrån Filorga som är super dyrt och super lyxigt. Under många gånger har jag sagt lyxigt i den här videon, men superkul grej. Jag tror att många gillar återfuktande och lystergivande masker. Så jättekul grej. Låt oss prata om den här kalendern, hörni. Vad ska vi säga? Det här är verkligen en lyxig kalender. Det här är ingenting för någon som vill ha massor utav grejer och bara kunna vältra sig. Det här är människor som älskar hudvård och som vill ha lyxiga grejer som funkar och som är populära och testa sig fram innan man köper de dyrare produkterna. Och jag tycker att de gör det bra. Lite full size grejer är det ju, eller större storlekar. Det är lite krämer, det är någon blemish i sticket, det är Clarins, det är sprayen. Och det väger över, tycker jag, saker som är extra bra, även om de inte är storstora, så är det ju till exempel niacetilkrämen, Verso Eye Serumet etc. Det finns riktigt många bra grejer här i. Även om det känns som att produkterna är väldigt små, så får man inte glömma bort att många av de här produkterna är extremt dyra. Och det är verkligen ett bra tillfälle för hudvårdsälskaren att lyxa till det ordentligt. Superkul, tusen tack Hudoteket för att ni ville skicka det till mig. Mina åsikter är alltid mina egna, hörni, oavsett om jag fått grejerna gratis eller inte. Jag tycker att det här är en jätterolig kalender, inte för nybörjaren, utan det här är mer för den hudvårdsälskande nörden i oss. Hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!